Helene, hur känns det nu att spela båta efter 2 år? Det känns bra, det är kul att vara här. Det är det? Ja. Hur känns det i Örebro? Vad sa du? Hur känns det att spela i Örebro? Det känns jättebra, det känns verkligen som att det är rätt miljö för mig. Vet du hur mycket speltid? Förhoppningsvis. Det är en bra professionell miljö. Men inte kanske alla världsstjärnor som finns i Tyresö. Det är kanske nästa. Förhoppningsvis. Gratulerar dig. Tack så jättemycket.